Hjärtligt välkomna till TV Klagomuren, den svenska utgåvan av det tyska internet-TV Klagomauer. Säg, är tortyr på barn redan normalt? En man i Belgien sätter in en annons i internet. Söker flickor mellan 2 och 12 års ålder för att tortera, eventuellt till döds. En reporter upptäckte annonsen, ger sig ut för att vara en förmedlare och träffa sig med mannen. Han visar bilder där han missbrukar sina egna barn och lovar pengar för att förmedla av ett nytt offer. Vid nästa träff tar mannen med sig sina tortyrredskap, packar dem i förmedlarens bil och han kör honom till polisen. Men det fruktansvärda av allt är att man nästan inte alls hör något från denna händelse, förutom i en randnotis i en lokaltidning. Att något sådant under tiden redan så normalt att det inte längre blir första sidestoff? Är vi redan så avtrubbade? Eller finns det kanske djupare grunder för att vi inte ska höra om detta? Ja, det kan man fråga sig. På återseende.